Hej, jag heter Kimberly Wennberg. Jag är 16 år och jag vet inte varför jag gör det här, men det är en kul grej i alla fall. Och jag tänkte sjunga The Climb med Miley Cyrus. Snälla döm inte på mina låtval, det här är en fantastisk låt med ett fantastiskt budskap, så here we go. I can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying. I gotta keep my head held high. It's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes you're gonna have to lose. Ain't it that how fast I get there? Ain't it that what's waiting on the other side? Is the climb. Yeah, that's it. Ja, jag sjunger med halsen, när jag gör mitt bästa, det här är så himla roligt, men ja, det var en kul grej. Tack så mycket, hoppas ni gillar det.